Ska vi se. Så. Duktig. Ja, vad det är bra. Det är bra, gumman. Bra. Ja, det är bra. Du är duktig. Bra. Duktig. Bort. Bra! Vilken tjej! Bra! Vad du är bra! Duktig! Stå. Bra. Duktig tjej. Bra. Duktig. Oj, tokigt. Väldigt tokigt. Bra, duktig. Bra. Du är så bra. Bra. Bort. Bort. Bra! Duktig tjej. Du är så duktig. Bra, hoppa och lek. Hoppa och lek. Bra, kan jag. Bra, ta den. Vad du är bra, duktig. Och kom. Duktig. Bra, duktig. Oj, tokigt. Bra. Duktig. Bra. Tjej. Bra. Ner. Oj, jättetokigt. Jättetokigt face. Ja. Ner. Bra! Jättefint! Bra! Duktig! Bra! Stopp! Yes! Bra! Duktig! Bra! Bra! Ner! Bra! Du är så bra!